Sverige käkar man sill och potatis midsommarafton. I Barcelona så käkar man en kebab. Lite caesarsallad. Fet pizza för Jesper. Kolla, vi sitter här i Barca och smuttar på en bärs. Så spanar vi. Det här är svenska midsommarfesten. Så jävla mycket snygga brudar. Det här är helt insane. Midsommar i Barcelona. Alla är på fucking beachen. Så jävla mycket folk. Ser man det här i bakgrunden. Bring, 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 bring. Vamos en la luna en Puerto Rico. Hasta que las olas. What the fuck happened? Fuego. De håller på att värma upp lite. Nu är det uppvärmning. Och sen kommer YOLO. YOLO snart. Fuego, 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 fuego. What the fuck? Vad fan gör han? Ska doppa kuken i elden eller? Doppa kuken i elden. If you have smoked dick, why you so wet, motherfucker, gay man? Suck dicks, man. Suck dicks, man. Suck dicks, man. Sug min kuk. Då blir det lite bio. Vi ska kolla på Wonder Woman. Den precis släpps här i Barcelona. 2 månader eller 1 månad efter det, överallt annat. Så det blir spännande. Idag tror jag blir första nyktra lördagen. Agua sin gas. GG. Diet starts tomorrow. Bring bring bring. Nej, jag vet inte hur mycket det är. Det är helt omöjligt. Ja, alltså, jag kunde köra det. Skit. Jag kommer ju hem till seriöst. Han gärna. Nu är det dags att utforska varför det stinker i vårt hus. Sjukt det här. Ja, ge mig också. Kick up the door! Kick up the door! Go, go, go! Go, go. Vi tror vi hittade problemet. Pizzeria, kartongen och soptunnorna. Gräns 1 kilo kaffe. 1 kilo köttfärs. Vet. Mästerkocken M för mästerkocken himself. Kolla på det här mästerverket. Halleluja. Efter 2 månader hittade vi våran ICA. Äntligen. Woho!